Tack för det. Törnqvist, professorn, sitter någonstans här uppe. Han har bett mig prata om innovationer, och eftersom skogen är dagens tema så ska jag försöka hålla mig till skogens möjligheter. Och det har ni hört mycket exempel på idag. Och mycket bra exempel också. Det finns en del svårigheter när det gäller innovationer, och det, en sån svårighet är: vem ska göra det? Och varför? Och när? Och var finns affärsidéerna? Var ligger de här möjligheterna? Är det textil? Är det material? Ska vi elda upp hela rasket? Som vi tycks göra idag. Och det är ett problem. Och det tänkte jag prata lite om. Och det tänkte jag också säga lite om att man kan komma till olika slutsatser lite vart man befinner sig i världen också. När det gäller möjligheter. Och det spretar åt alla möjliga håll. Det som saknas när det gäller innovationer oftast, det är tid. Och tid är nästan en knapp resurs idag. Saker och ting går lite fortare i vardagen. Saker och ting går lite strukturellt fortare. Vi vet inte riktigt hur vi ska förhålla oss till de här stora utmaningarna på miljö, klimat, hållbarhet. Det kan vara lite deppigt att försöka ta ansvaret för allt det där in i vardagen. 2004 redan gjordes det en undersökning i USA bland företagsledare, och där bekräftade då en majoritet att skulle de välja mellan en långsiktig, riktig investering och att de i andra stället fick ett resultat som underträffade analytikernas förväntningar nästa kvartal, så var det en majoritet att inte investera. Och det är ett av problemen vi ser idag, att det blir färre och färre investeringar mycket nu, och vi vet inte riktigt varför. Det är lite som om vi har tappat tron på framtiden. Det finns, och det är tydligt om man deltar i andra länders diskussioner kring de här utmaningarna, att vi har också ett kulturellt fenomen. Jag har blivit brutalt upplyst om att vi svenskar är lågkontextuella. Och det innebär att vi är nyttobaserade främst och mindre värdebaserade. Att vi vill gärna se nyttan av någonting innan vi värderar det. Och att om man har ett nyttoperspektiv på en klimatkatastrof, så kommer man till en slutsats. Har man ett värdebaserat perspektiv så kommer man någon annanstans. Och man försöker förklara det för mig och säga att ett av skälen till att vi har svårt att förhålla oss till saker där vi ska tro på någonting, det är att vi är väldigt bevisorienterade. Vi vill att gärna ha bevisen först för att det här är något klimatproblem. Nu hade vi klimatrådet i Stockholm i september, och de kunde på goda grunder lägga fast att det finns ett 95-procentigt sammanhang mellan koldioxid och klimatproblem. 95%. Det är väsentligt mycket mer procent än vetenskapsmän som tror på ett sammanhang mellan tobak och lungcancer. Så det är ganska solid grund det står på. Ändå så väljer vi oftast i Sverige att vi har de tre uppdelade förhållningssätten när det gäller klimatproblematiken. Det ena är att nej, jag tror inte på det. Någon säger jag tror på det, men jag tror inte att det blir så illa. Och vad är det de säger i klimatrådet nu? Vad sa de för en månad sedan? Jo, de sa det att om vi inte får ner utsläppen av koldioxid innan 2025, man alltså var så tuff som man ger ett år, det är alltså 12 år bort, så får vi 2 graders ökning. Tar det ytterligare 10 år och inte vi får någon minskning, så har vi 3 grader och sen försvinner det ifrån oss. Det var precis vad de sa. Nu har vi fått så mycket klimatprat här de sista åren så vi har nästan ledsnat. Och det ser vi idag, och det största problemet som man redovisar här är att de sista 15 åren så har vi ingen temperaturökning påvisbar. Och det är ungefär det värsta som kan hända. Därför att mycket av effekterna kanske hamnar på andra områden. Det kan finnas motströmmar. Man argumenterar inte för att det är en linjär ökning, utan man argumenterar för att det är en trappstegsökning. Och det är ganska dystert det de säger på klimatrådet. Men allt mindre av det tar vi till oss när vi resonerar om vad vi ska leta för affärsidéer framöver. Det finns hur mycket affärsmöjligheter som helst där. Och min största kritik mot vad som sker, mot det som görs i skogen idag, det är att inte räkna med skogens förmåga att binda koldioxid. Det har vi valt bort, och Sverige har varit ledande för det här när det gäller att välja bort det. Trots att vi vet att för att tillverka en kubikmeter skog
så går det åt ungefär 1 ton koldioxid i fotosyntesen. Och när vi tillverkar skog i Sverige, vilket ju de flesta här deltar aktivt i, så har vi en årlig tillväxt på 100 miljoner kubikmeter. Och hur mycket koldioxid går det åt i fotosyntesen för att tillverka 100 miljoner kubikmeter? Ja, det går åt lite drygt 100 miljoner ton. Nu säger SLU att det går åt ännu mer, och de har rätt i det. Men det blir lättare att komma ihåg om man säger 100. Så det går åt ungefär 100 miljoner ton koldioxid för att tillverka brutto 100 miljoner kubikmeter skog i Sverige varje år. Är det någon här, det finns det säkert, som vet hur mycket vi släpper ut i Sverige på alla bilar, alla transporter, all cementtillverkning, all andningsluft, hur mycket vi släpper ut varje år? Det vet folk som regel inte, därför vi räknar inte med det. Vi räknar inte med det. Vi säger att skogen är koldioxidneutral och förnyelsebar, så vi räknar inte med skogen i den stora ekvationen. Vi släppte ut i fjol 46 miljoner ton. Hälften av vad vi behöver för att tillverka skog. Så när vi tillverkar skog i Sverige så gör vi det på goda grunder på importerad koldioxid. Och då säger vän av ordning, varför räknar vi inte med det här då? Varför gör vi inte så? Ja, det finns massa teorier varför vi inte gör så, men självklart ska vi räkna med det. Vi gör det inte i Europa. I USA, i Nya Zeeland så räknar man med skogens förmåga, och då kommer man lite annorlunda när det gäller vart framtidsprodukterna finns. Vilka innovationer det är som gäller. Eftersom vi inte räknar med det i Sverige så får vi en överdriven tilltro på att vi ska elda upp hela rasket. Och när vi gör det så kanske vi ersätter fossila alternativ, men eftersom skogen faktiskt innehåller koldioxid så sänker vi den bara lite. I storleksordningen kring 30-40% när vi byter ut olja mot skog. Men vi släpper ut koldioxid eftersom skog innehåller koldioxid oavsett om vi räknar med det eller ej. Tittar man på de produkter som kanske skulle bidra mest med klimatbekämpning så finns det ingen produkt som jag vet som är bättre än att bygga i trä. Att bygga i trä istället för i cement har kanske 5-10 gånger större koldioxidbindning eller om vi eldar upp det och kokar varmvatten på det. Ändå är det det vi ägnar oss åt idag. Europas målsättning är att 2020 så ska 20% vara förnyelsebart, och dit har vi räknat skogen. Förnyelsebar energi. Det finns marginella möjligheter att öka vattenel i Europa, knappt någon. Kanske någonstans här uppe. Vindkraftsel kanske kan ta 3-4% utav de här 20. Solenergi, ja, marginellt, kommer kanske efter 2030, och kvar finns då att elda skog. Och det blir hiskliga mängder skog vi ska elda för att klara det. Man kan göra det experimentet att titta på vad det innebär i terawattimmar och så här, och så ser man det att om man skulle elda bara europeisk skog för att klara Europas mål så går all skog åt under 10 år. Då finns det ingen skog kvar sen. Och desto lustigare är vart befinner sig koldioxiden som var i skogen tidigare, och den befinner sig då också dessutom i atmosfären, vare sig vi räknar eller ej. Och det är ju lite tokigt. Sverige har inget problem med det här. Vi kan elda skog bäst vi vill, för vi har ju ett fantastiskt överskott i skogen när det gäller koldioxid. Så elda skog i Sverige går hur bra som helst. Men nu är ju klimatproblemet globalt. Och tittar vi globalt på problemet så är det så att vi avskogar. Och avskogningen, när vi avskogar ungefär 0,2% varje år, när vi avskogar det här så är det liten siffra, 0,2%, men det står faktiskt för 20% av alla utsläpp i atmosfären, är den pågående globala avskogningen som vi inte räknar i Europa. Så första steget är att stoppa avskogningen. Det finns jättekonstiga tokigheter i det här. Alltså man kan alltså försvara att man svedjebrukar tropisk skog i Sydostasien, planterar palmoljeplantage, skickar det till Finland, gör bioolja och tar det, ersätter lite fossilt. När du eldar upp skogen så släpper du kanske 1500 ton CO2, och du ersätter kanske 10 ton i den här koldioxidekvationen. Det blir väldigt tokigt om man inte räknar med skogen. Okej, vi stoppar avskogningen. Det går att göra. Det går att göra. Ett enda företag köper en fjärdedel av all palmolja i världen. Och det är den största drivkraften för avskogning i Sydostasien. Unilever gör det.
det går att fixa det. Sätt press på dem. Om nu 0,2% avskogning står för 20%, då skulle vi rent matematiskt, om vi planterade 0,8% netto varje år, om vi hade den tillväxten, så skulle vi faktiskt behöva, för att klara av så mycket skogstillväxt och tillverkning, skulle vi behöva nästan all annan 80% kvar av utsläppen av CO2 går åt den. Det skulle ju vara ett alldeles utmärkt sätt att förvara koldioxid i skogar då. Går det att göra? Då tycker jag ett bra svar på den frågan är att det är precis vad vi har gjort i Sverige netto i 150 år, så är vår tillväxt 0,8% och vi är inte bäst på att tillverka. Det är kallt här uppe, det växer halva året och sånt där. Det finns länder som har högre skogsproduktionsnettotillväxt än vad vi har. Kina har 1,2 exempelvis. Men eftersom vi inte mäter den här CO2-effekten så är vi inte speciellt duktiga på att veta vad som sker. Vad är det vi gör i Sverige som skiljer oss från de andra? Vi sätter planter i backen. Eller ni sätter planter i backen. Ni planterar skog. Nästan 90% av tillväxten som finns i Sverige kommer på grund av att ni sätter planter i backen. Det gör man inte på speciellt många olika håll. Inte i Kanada. Inte, ja, sydstaterna kanske i USA. Inte i Ryssland. Fast det finns orörda produktionsskogar så planterar man ju ingen skog. Det är ju det vi kallar självföryngring som sker där. Va? Och alltså mycket lägre tillväxt. Så ett sätt att hantera koldioxidfrågan, det är ju faktiskt att sätta planter i backen. Det vi diskuterar idag, det är de vi diskuterar nu på morgonen här i Warszawa, det är ju den här att man ska komma överens om globala sänkningar utav CO2-utsläpp. Och det går inte speciellt bra. Man har en idé i Europa att det får kosta 40 euro att släppa ut ett ton CO2 i Europa. Det enda alternativet som finns idag till det är att stoppa koldioxid i backen. Carbon capture storage. Det vet vi inte om det fungerar, men det kostar 80 euro per ton. Vad kostar det att plantera skog och låsa in ett ton CO2 i 50 år under den tillväxten? Det kostar kanske 1 euro. 10 spänn och plantera 2 planter. Någon slags rimlighetsbedömning på det. Om vi ska långt bort i Ryssland och göra det också. Och det är ett alldeles utmärkt sätt. Och då vill jag liksom argumentera för den svenska kunskapen om att plantera skog. Att det är den vi ska exportera. Och det är egentligen 3 länder vi behöver attackera för det här. Det är USA, det är Kanada och det är Ryssland. Det är svårt att göra i Ryssland kanske. Men det är inte svårt att göra i British Columbia, Kanada. Där har dessutom 1 miljard träd dött utav mountain pine beetle. Och det skulle vara, låt inte den självföryngra sig utan sätt planter i backen där. Och kostnaden 1 euro per ton CO2 är ju baserat på att vi inte använder skogen. Men det tredje sättet, och det är det man ska leta innovationer, det är ju att använda skogen till rätt saker. Och för mig är det svårt att argumentera för att vi ska elda upp rasket. Det enda som gör att vi kan göra det i Europa idag och erbjuda skogsägare ett attraktivt netto på den, det är ju att vi har sortiment som vi inte använder då, grot eller någonting. Men det räcker inte på sikt, utan alla länder har ju ekonomiska incitament för att lösa det här. Så att det finns ingen långsiktig betalningsförmåga att konkurrera med andra ändamål. Och ska man då titta efter affärsidéer i hållbarhetsperspektivet, så det är inte första vi ska göra med skogen och elda upp den. För det driver på att vi ska göra det. Låt oss använda den till produkter först. Återanvändaren. Sen möjligtvis kan vi elda upp rasket. Men inte första stoppet i produktlivscykeln ska inte eldas upp. Utan kan användas till mycket andra saker. Och där finns det en uppsjö. Och ni har diskuterat och fått ta del av textil som ett alldeles utmärkt sånt exempel. Biomaterial. Biokemikalier kommer att ha en betalningsförmåga som kommer att matcha existerande produktprogram. Men det finns väldigt mycket bra saker i det som tillverkas i svensk skogsindustri idag. Ta de produkter som exempelvis förpackningspapper som slår ut fossila alternativ plast varje gång de konkurrerar. En papperspåse, det enklaste exemplet. Konkurrera med fossilt flera gånger och därefter så kan vi göra energi utav det som slutpost. Vi uppskattar inte här i våra direktiv och våra direktiv så uppskattar vi inte att produkter är biologiskt nedbrytbara. Och det beror tror jag på att vi har en tendens att elda upp rasket i Sverige. Vi tycker att elda upp någonting är en energiåteranvändning. Och det är det tyvärr.
så jämställer det plast med papper eftersom det är samma slutdestination. Men det är ett perfekt system. Den stora utmaningen som finns exempelvis på andra ställen, det är ju plast i hav som vi läser om ofta. Om man föser ihop all plast i Stilla havet så blir det ungefär lika stort som Texas. Det kommer att flyta där i 1000 år till. Det späds på med 5% ökning varje år. Alla organismer i Stilla havet har plast i sig. Det finns mer plast än plankton. Hade det varit biologiskt nedbrytbart hade det varit papperspåsar den delen av det som är plastpåsar, så hade inte problemet funnits. Men för oss ligger det lite för långt bort eftersom vi har vår förbränningshysteri. Och när man ser själva affärsmöjligheterna där innovationer ska ligga. Då kommer mikrofonen här. Jo, eftersom jag saknar kunskaper på det här så tänkte jag kanske jag kan få något bra svar. Biologisk nedbrytbarhet. Under den är det inte så det att det sker naturen oxiderar materialet och att det blir en långsam förbränning. Istället för att elda upp det där skräpvirket i skogen så tar naturen hand om det långsamt och man får samma effekt. Är det på det sättet? Det är, för Sveriges förbränningsstrategi så är ju det här liksom inte avgörande på något sätt. Men för Stilla havet och plasten så har det en väldig betydelse. Skillnaden då att man inte tillför nya växtfibrer och mull i jorden och att man så småningom tar man bort allt som man avverkar ur skogen, blir det inte utarmat då om man förstör framtida möjligheter för tillväxt. Det var trevligt att få det konfirmerat. Tack. Det bästa exemplet vi har idag är väl att vi så småningom börjar askåterföra i större skala. Stubbrytning och sånt här som man diskuterar, det kan ju vara en intjäningsförmåga på kort sikt, men det kan ju vara en biologisk utarmning på lång sikt. Och se mer av Evas bilar i skogen när de är biologiskt nedbrytbara. Så vi får tillbaka dem. Någon mer fråga? Jag tänkte fråga just det här. Alltså det är intressant att se det här cirkeln i sluten. Mina föräldrars kodar, de var från Karelen. Och där Enso hade en fabrik där som gjorde silke. Min mammas bröllopsklänning var från skogen. Så att det är roligt att se att de här cirklarna sluts. Jag säger att det positiva som har hänt inom textilsidan, det är ju att fabriken har blivit renare. Tekniken har blivit bättre och slutprodukten har blivit bättre. Men det var ju, förut så fanns det ju egentligen bara svenska rayon uppe i Värmland. Och Vänern var ju svartlistad där uppe i Kattviken i 3 decennier på grund av den fabriken. Va? Så att det var en bekant till mig som hade en dotter som sköt änder där utanför. Det var så förgiftat så att han kunde inte apportera med hundarna ute i vattnet, utan hans dotter fick simma ut och hämta änderna istället. Precis. Det var ungefär som en skärgårdsbo. Han skickade sin fru och handla. Och så hade han en lapp där det stod på vad hon skulle handla. Och så läste handla längst. Jag skickar inte med några pengar då för isen är dålig.